Jaha, först några frågor. Annars vet vi ju ungefär hur det är. Men Rahel, kan du presentera lite varför du är här och varför du kan swahili? För visst är det swahili? Ja, det är det. Ja, jag är ensam. Ja, jag är här för att tolka. Mm. Ja, så visst, men hur kommer det sig att du just kan swahili? Lite grann där du har varit med. Ja, det är ju så att Hans, min man, och jag tillsammans med våra barn då, vi har arbetat i Tanzania som missionärer. Jag har varit ute i tre perioder, så ungefär 8 år sammanlagt. Mm. Ja, roligt att du är här. Välkommen igen. Familjen Andersson, de är med i vår hemgrupp. Här kom upp lite då, han var sugen på att predika. Och det är jättebra. Han har 2 döttrar, Maria och Albertina. Han har fler. Ja, men just Maria och Albertina, de har bakat till fikat här. Så får de smaka på, vad heter de? Vad heter kakan? Mandel. Det är inte så. Ja, det är spännande. Hur lägger jag över till det? Det blir sängen. Vad är det som är så fyrt? Prisad var Jesus. Jag har så god mål på mamma. Jag har fått alla katter och många gärna. Jag är tacksam till Gud för jag har fått möjlighet att tala hans ord. Det har verkligen varit en nöd för mig och jag har förberett mig under en lång tid. Och idag så går vi uppfyllelsen. Ni vet ju vad jag heter. Och jag är man till en kvinna. Och 6 barn. Han har 6 barn. 3 pojkar och 3 flickor. Och jag tycker om er. För ni har också tillåtit mig att jag får stå här inför er och tala Guds ord. Och det är verkligen en stor kärlek som ni har visat mig. Och från min sida sett så är det verkligen en alldeles särskild dag. Så jag tycker om er. Och jag vill också säga att jag tillsammans med min familj, vi har bestämt att vi för alltid så ska vi vara en del av den här församlingen. Och vi har verkligen sett hur ni står upp för Guds sak, hur ni arbetar för Gud och vi vill vara en del av det. Men nu ska vi inte prata mer om det utan vi ska titta i Guds ord och vad vi kan lära oss idag. Vi ska titta tillsammans i Johannes evangelium kapitel 15 och vers 7. Och rubriken idag är att vara eller att förbli i Jesus. Om ni blir kvar i mig och
mina ord blir kvar i er, så be... Alexa, mamma. Sabato? Sabato. Det är bara vers 7 där. Om ni blir kvar i mig och mina ord blir kvar i er, så be om vad ni vill och ni ska få det. Det här ordet ska vi tala om idag på förmiddagen. Jag är säker på att ni vet mycket och ni kanske vet till och med mer än jag. Men idag så ska vi titta på det här ordet tillsammans. Och vad ska vi göra angående eller rörande det här ordet? Ifrån Johannes. Det är Johannes bok, men det är Gud som talar. Gud sa, var är du förbli kvar i mig? Bli kvar i mig. Att vara i Jesus. Det är ett mycket bra ord. Och det är ett ord som varje kristen bör känna till. Och det är ett ord som varje kristen verkligen måste begrunda. Han utfärdade ett budord.
kwa watu wote. Na han gjorde det. Akasema ni lazima muabudu hii sanamu yao. Så sa han att ni måste tillbe den här statyn som var hans, som föreställde honom. Och de kände till Shadrach, Meshach och Abednego och hans, deras Gud. Och de genomsvarade dem. Och när de hade gjort det, Då kom de fram till den här statyn, till den här avguden. En del de tillbad statyn. Men Shadrach, Meshach och Abednego, de gjorde inte det. Och när folket såg att de tre inte gjorde det, så gick de till kungen och talade om det för honom. Wakamwambia kwamba Shadrach na Meshach na Abednego wamekataa kuabudu hiyo sanamu yao. Och de sa till kungen, Shadrach, Meshach och Abednego, de vägrade att tillbe den här statyn. Kisha yeye Nebukadnezar akatuma wajeshi waende wakawachukue. Och med detsamma så skickade kungen Nebukadnessar, han skickade soldater för att hämta in de här tre. Wakawachukua mpaka kwa mfalme. Och de hämtade dem. Walipofika kwa mfalme. Och när de kom fram till kungen, så frågade kungen om en sak. Om ni inte tillber den här statyn så ska ni dö. Men de tvekade inte. De sa att vi kommer inte tillber den här statyn, utan vi dör hellre. För de var i Jesus. Och vi vet att Jesus, han är kungarnas kung, han är över alla kungar till och med. Och Nebukadnessar, han sa till de tre, om inte ni går med på det, så dör ni alla, ni kommer alla att dö. Och de gjorde i ordning den här ugnen. Och de tog dem, de letade upp stora soldater. Och de tog dem till fångat. Och kastade dem i elden. Och när de hade kastats i elden, då var de var medvetna om att de skulle dö med en gång. Men efter en liten stund, när de tittade in i elden, för de hade Guds härlighet över sig, så såg de Shadrach, Meshach och Abednego hur de sjöng och gick runt där inne i elden. Och de blev mycket förvånade. Och kung Nebukadnessar, han tittade mycket noggrant. Och då såg han att det var fyra personer som gick runt där inne. Och Nebukadnessar, det tog ju slut på honom. Han tittade på sina soldater. Och de var alla mycket förundrade och förvånade. Och de tittade på varandra. Vad är detta för människor? Och de sa till varandra att nu har vi ju tagit dem och kastat dem i elden för att de skulle dö. Soldaterna som kastade dem i elden, de dog. Men själva, nu går de ju runt där inne i elden. Och det var då de sa till dem, kom ut ifrån elden. När de kom ut därifrån, så sa kung Nebukadnessar ett ord. Från och med idag, vi har
förnekat eller inte erkänt Shadrach, Meshach och Abednegos Gud. Men från och med idag, den som förnekar Shadrach, Meshach och Abednegos Gud, han och hans hus, de ska dödas. Vår Gud, som vi, när vi tittar på honom, när vi är i honom, så kommer alla bekymmer, de kommer att stilla sig eller det kommer att falla på plats. Vi ska titta också i Ordspråksboken 8, vers 17. Och där står det: jag älskar dem som älskar mig, och de som söker mig, de finner mig. Det är ett mycket bra ord, och det anknyter också till det förra ordet som vi läste. Jesus han sa: jag älskar dem som älskar mig. Och de som söker mig, och på swahili står det, de som anstränger för att söka mig, de finner mig. Och det är någonting som jag också har sett i den här församlingen. Jag har sett era kärlek, hur ni älskar mig. Och ni har älskat mig, eller älskar mig tillsammans med min familj. Och det är ingenting som jag har försakat här. Ni har verkligen visat mig en underlig kärlek. Och idag så står jag här inför dig och predikar. Pris och ära ska gå tillbaka till Jesus. När vi står tillsammans, när vi är enade i Guds ord, på den sista dagen, då ska vi också få evigt liv. Vi ska snabbt gå vidare. Vi ska också titta på Ordspråksboken i kapitel 4, vers 23. Nasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko kutatoka chemchemu za uzima. Amen. Och där står det: framför allt som ska bevaras, må du bevara ditt hjärta, ty därifrån utgår livet. Kabisa, tunajua ya kwamba kama unachunguza moyo wako mzuri. Vi vet, eller kan läsa här, är precis att om vi bevarar vårt hjärta, eller om vi rannsakar vårt hjärta, när du är frälst, så är det någonting som Gud lägger i ditt hjärta. Ljuset. Gud, han lägger ett ljus i hjärtat, i människans hjärta. Och när man har fått den här upplysningen, då är det ofta att djävulen kommer och han vill släcka det här ljuset, och han vill att det ska bli mörkt igen i hjärtat. En person som har tagit emot frälsningen, han har
har ett ljus i sig, inom sig. Men någon som lever i världen fortfarande, i hans hjärta är det fortfarande mörkt. Och där ser vi nu skillnaden mellan en frälst person och en person som ännu inte har tagit emot frälsningen. Och då vet vi, Shetani hawezi kutafuta mwenye hawezi kutafuta, kwa sababu ndio. Ndio, och djävulen, han kan inte leta efter dem som inte har ljuset inom sig. Ni lazima sasa na winda wale wengi wanakuwa na ile mwangaza ndani yao. Utan han jagar efter dem som har ljuset i sig. Kwa maana anatafutisha wale wengi ataweza kuangamia pamoja nao. Han vill få dem på fall och vill att de tillhör hans grupp igen. Na kwa mwisho sasa tutaangalia kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 27. Och på slutet här så ska vi titta i Efesierbrevet 4 vers 27. Efeso 4 mstari wa 27 inasema hivi: wala musimupe ibilisi nafasi. Där står det: ge inte djävulen något tillfälle. Och kweli tunajua ya kwamba vi vet att wakati tunaambatana na Yesu Kristo, när vi är tillsammans, när vi går tillsammans med Jesus Kristus, pale tumejitenga na dhambi. Där har vi avskilt oss från synden. Wakati tunaambatana na Yesu Kristo, när vi går tillsammans med Jesus, tumeachana na mambo ya dunia. Då har vi lämnat det som tillhör världen. Wakati tunaambatana na Yesu Kristo, när vi går tillsammans med Jesus, tunatafuta uzima wa milele. Då är det eviga livet vi letar efter. Wakati tunaambatana na Yesu Kristo, när vi går tillsammans med Jesus, tumetoka ndani ya giza. Då har vi lämnat mörkret. Ni hapo sasa inaje nasema ya kwamba wala usimupe ibilisi nafasi. Och det här ordet som vi läste, där står det: ge inte djävulen något tillfälle. Kwa maana hii kitu inatafuta kutuonesha msimamo yetu, matendo yetu. Och det här ordet, det vill ju visa oss att våra gärningar, kama tunajitenga na dhambi, si lazima tena tuingie katika dhambi. När vi har lämnat synden, när vi har avskilt oss från synden, då ska vi inte gå tillbaka dit. Mara na mara ninapoketi hapo, när jag sitter här, ninatazama mhubiri anasimama hapa na hubiri, då tittar jag på den som predikar. Namutega masikio kwa kisuti kidogo nasikia. Och jag försöker att följa när de talar på svenska. Lakini nasikia na buzia ndani ya zamu. Unabuzia? Ana buzia ndani ya zamu. Anahubiri juu ya zamu. Och så hör jag till exempel att predikanten, han talar om synden. Kwa leo hii makanisa mengi hayahubiri juu ya zamu. Men i många kyrkor idag, de talar inte, eller de nämner inte synden längre. Kuliko kuhubiri juu ya dhambi, wanahubiri juu ya baraka. Och istället för att tala om synd, så talar de om välsignelse. Lakini nilifurahia wapastore hapa, wala watumishi hapa, kwa maana wanaguzia dhambi. Men jag är så glad för våra pastorer här. De nämner ordet synd, de nämner synden. Na hii ni kitu mzuri sana, lakini na ni kitu kenye na kinasaidia wa Kristo sana. Och det är någonting, och det är bra, och det hjälper ju oss kristna. Kamana ni naona wa baba wa mama, na yani wanaondoka hapo wakitoa machozi wakiomba msamaha. Och jag ser män och kvinnor när de blir berörda, jag ser deras tårar och hur de kan bekänna synden. Kitu kenye kiliweza kunifurahisha sana. Och det har glatt mig. Kitu kenye kiliweza kuacha na wapenda sana. Och det gör också att jag älskar er så mycket. Na tangia zamani, från långt tillbaka, tuliweza kufahamu nchi ya
så har vi känt till landet Sverige. Tutti ci fanno una meraviglia. Hur har vi då känt till Sverige? Ah, oh, missionärer har gått till India och Afrika. De här missionärerna när de kom in, när de kom till Afrika. E di quale un pezzo che parla di Gesù Cristo arriva a nelle avanti a fine. Det var ju Jesu kärlek som Jesus har lagt i deras hjärta. Quando Gesù Cristo li ha battuti al cuore. När Jesus frälste dem. Ha avuto bene con Caina e con Cain quindi per. Så ville ni inte behålla frälsningen för er själva. Utan ni ville dela med er av det till andra människor. Och på det viset har också vi fått lära känna Gud. Och när vi lär känna Gud så har det glatt er. För vi har hjälpt oss med det. Ni har gjort att vi blev tillfredsställda. Och nu? Någonting som vi bör känna till. Det är att vi ska hålla oss till Gud, våran Gud. En sångare har sjungit. Det kan hända att jag förlorar allt. Men jag vill inte förlora Gud, eller jag kan inte förlora Gud, eller gå miste Gud. Allt kan jag försaka. Men inte Gud. Idag. Du och jag. Låt oss tänka på våra gärningar. Våra gärningar gläder de människorna som lever i synd, människorna som lever i världen. Eller gör det att människor som lever i synd, att de dras till kyrkan. Det som jag säger, eller hur vi talar, gör det att människor som står utanför kyrkan, att de dras till kyrkan. Vårt beteende drar det människor som lever i synden eller lever i världen, drar det dem till kyrkan. Du och jag, låt oss ta varandra i hand och låt oss hjälpas åt att vi drar människor som står utanför kyrkan, att de dras till kyrkan. Så här blir Guds namn ärad. Kila mtu ajichunguze na kila mtu ajifikirie kwa zamani wakati nilikuwa kwa Afrika nilikuwa natimizia neno moja. So du och jag, låt oss rannsaka oss själva. När jag bodde i Afrika, ni wakati nilikuwa nahubiri ile neno nilikuwa siwezi liacha. So och jag brukade predika det här ordet, jag kunde aldrig lämna det utanför. Wewe peke unajijua. So du rannsaka dig själv. Du själv, du känner dig själv bäst. När Gud skapade dig så ville han att du skulle få hans ande. Men det är bara du som vet vad du tänker. Det är ingen annan som vet vad du tänker eller hur du tänker. Utan det är bara du själv. Så du känner dig själv bäst. Från början till slut så känner du dig själv. Du känner till dina gärningar. Det vet inte pastorn. Utan det vet du. Men du själv, du vet det. Ni har på sätt och vis att kujitunguza. Wewe peke unajiswali tena unajitimia. Så det är du själv som ska fråga dig själv hur dant du har det med Gud. Hapo sasa unaamua kama nimetenda mbaya unaondoka na kitu matendo mabaya. Och då bestämmer du dig själv också om det är någonting som du har gjort som är fel att du kan rätta till det. Ni har på sätt och vis att kuona mmoja natokea natoa ushuhuda wake naomba msamaha mbele ya Mungu. Och då kan vi också se och höra vittnesbörd hur människor bekänner sina synder
och hur de kommer till rätta med Gud också. Nu har vi hört mycket. Men det sista jag vill säga det är att vi ärar Gud, att vi ärar våran Gud. Ya Kidonia wanapo ingia katika makrosede yao ya kupiga miziki utakutana kwa watu wengi. När vi ser människor som är utanför kyrkan när de har sina konserter då kan vi se att det samlas väldigt mycket folk. Lakini wakati unaona ni makrosede ya utakuta Yesu Kristo utakutana na watu wachache. Men när vi hör om eller när vi ordnar en evangelisationskampanj så är det bara några få som kommer. Maana Yesu Kristo naye wakati alifika duniani walimziaji wakampiga mjeleto wakampiga mawe lakini yeye akawarudishia baada ya kuwatazama akasema baba wasamehe. Na Yesus kom till jorden och då såg vi och då ser vi också hur han blev de kastade sten på honom och de förföljde honom men Jesus han alltså men Jesus han sa Fader förlåt dem. Ni har passerat wakati wote tumheshimishe Mungu usiku Mungu wakati wote. Och så ska också vi göra. Vi ska ära Gud och vi ska leva med honom och för honom så kommer han att välsigna oss. Amen. Så låt oss Gud välsigna oss. Vi ska be tillsammans. Baba katika jina la Yesu. Walipoema tena wewe ni kibilio letu. Gud, i ditt namn så kommer vi till dig. Umetuwezesha kusimama ndani ya Kristo wangu. Du har gjort, du har hjälpt att vi kan vara i dig, att vi kan stå upp i dig. Umetusaidia kwa wakati huu baba mbinguni. Du har hjälpt oss nu också. Fader i himlen. Namna jitu leza kusaidia Shadraka Meshaki na Abednego. Och precis så som du har hjälpt Shadraka Meshaki och Abednego. Bwana sisi umeweza kutusaidia. Så kan också du hjälpa oss nu. Acha neno hili yenye tumeweza kutoa mbele ya Wakristo wako. Och det här ordet som vi har fått läsa här inför de här kristna. Ipate kuota mizizi ndani yao waamini. Hjälp att det kan slå rot i deras hjärta. Ipate kutoa matunda mazuri mbele yao waamini. Att det kan bära bra frukt, god frukt i ditt namn. Acha neno ipate kutufunza kukaa ndani yao. Att det här ordet att vara, att förbli i dig, Jesus. Acha neno ipate kutuangalia safari ya kwenda mbinguni. Att det kan hjälpa oss på vår resa till himlen. Itakuwa mzuri sote tukipatikana katika ufalme wa Mungu. Det skulle vara så bra om vi alla kan nå himlen. Na mwana jinsi tunaendelea kukutukuza katika dunia hii. Och när vi fortsätter att ära dig på den här jorden. Na kwa siku za mwisho tupatikane tena tukutukuza. Att vi också på den sista dagen får ära dig. Itakuwa shangwe na furaha. Det ska bli glädje och jubel. Så vi ber dig här idag att du går in för oss, att du välsignar oss. I ditt namn Jesus. Amen.